Sanna Young. Ord som vi alla hoppas slippa höra någonsin. 2011 skedde det fruktansvärda terrordådet i Norge. Det otänkbara hände och orden Sanna Young blev verkliga för inte bara ett land utan för hela Norden. Laleh Porkkarims låt Sanna Young blev en symbol och tröst för alla de som sörjde det som aldrig borde få ske. Vi här i Hemvärnets musik på Reslöv var i höstas på Sveriges veteraners tattoo, som är ett tattoo som hyllar alla som har gjort utlandstjänst för Sverige hela vägen tillbaka till 50-talet. Och det firar inte bara de som har varit ute utan även alla de som inte kom hem igen. I vårt fingertippade program som vi framförde så hade vi med just låten Sanna Young av Laleh Porkkarim som vi nu ger här, arrangerad av Erik Pernblad.